Och där kommer den. Long time no see. Roligt att tillbaka på lite vlogg. Nej, jag är ute. Det var så det. Varför svarar inte folk nu då? Men ingen vet vad som sker idag. Men vi får se. Bara lite snabbt. Min granne och en mycket bra kompis. Han bad mig komma hit och se hans hans föräldrar och massa bin som jag honung. Apos pappas honung. Plocka lite fina äpplen med oss ut. Min drönare behöver också en äpple, så jag tog två. El Chapo. Så vad händer idag? Det är lite oklart, men vi är på väg in mot stan. Najan, tv-kepsen är på. Betyder det att det blir en bra dag idag, eller? Det blir en bra dag, faktiskt. Har du käkat mat idag? Frisbeegolf. Men vi är grottmänniskor, så vi kastar stockar. Det verkar precis som att man kanske drar till Göteborg. Men vi kom på att biljettpriset är också jävligt keft. Too expensive, man. Det kommer kosta oss 600 spänn att åka en timme. Eller ja, fram och tillbaka, tur och retur till Göteborg. Och det är 100 kilometer. SJ, sluta vara mafios. Sänk priserna, fan. Det är någon jävla drönare som följer efter oss här. Vet du fan vad som händer? Jag har gett mig på fas nummer 3, det är att köra in i skogen. Jag tränar lite här, ser ni. Nyan TV. Effektiv träning för att bli en drönarproffs. Drone in the forest challenge. Det är det. Vi ska hela vägen med doktorspromenaden. Det är träd överallt, jag kan inte lyfta. Det enda jag kan göra är fram, bak och vänster. Och allt det där. Still focus. Focus on the mission. Vad vill du göra? Alla de Ray-Bans för första. Äkta. Ja. Det är inte att jag ser på den. Jag sitter heller. You blocked me on Facebook. And now you're going to die. Nu gör vi. Hej. Right. Vi ska vidare. Ska hjälpa till en kompis och en musikvideo. Drone shots. Ska upp med drönaren. Han ska... ska till Smörkulla. Nu till en next level. Där. Min kamera sitter fast. Så ni ser vloggkameran. Drönaren. Drönaren där. Kolla nu. Ifall man bara någon gång bara måste släppa. Man bara... easy. Ser du? Bra outfit. Så här man ser ut när man vloggar efter tiden. Ayub, en broder. Nu drar vi. Det här får vi ta med i vloggen kanske. Nej, det spelar ingen roll alltså. Behind the scenes. Nyan TV, association with Saladin. Yeah, teamwork is the best thing to do. Har du tänkt på att du aldrig är ensam? Ensam, ensam. Så vi ska spela in en musikvideo till den här låten. Medan vi väntar på hans bror så gör vi en liten scen just over this place here. Nummer ett är tagen på Falkagård. This guy had joined. Och nu till Smörkulla. Smörkulla är det. Smörkulla next. I Smörkulla, nu ska vi vandra. Jag vet inte hur högt det är alltså. 300 meter, 400 meter kanske. And you heard it from him. Boom! Så vi ska upp med drönaren. Chapo kommer filma med handkameran. Det är så man jobbar.
skogsvandra. What's up, Sweden? Framme. Smakhulla. Så de spelar in där bak. Kör på att spela in. Jag kommer åka runt med min drönare och ta sköna shots. Lovely day i Falkenberg alltså. Okej, jag sätter på den. Jag kopplar in min mobil, kopplar upp mobilen med wifi, jag får bilden där. Så, jag väntar bara på en GPS-signal. Så ni ser det, safe to fly. Då har ingen GPS, det betyder att den kommer följa vindens riktning om inte jag styr. Nu är vi nästan klara här. Ayub ska bara sista omslagskortet. Sen är vi klara. Nu ska jag hem, redigera. Och vi ska ner för det här berget också. Det kommer ta sin tid. Så om ni undrar var jag är någonstans. Där. Halmstad. Ner mot Skåne. Ditåt. Sen har vi Danmark. Där borta. Europa också där borta. Falkenberg ligger precis där. Fast solen skiner. Göteborg och det hållet. Najan. Nej, det har varit en bra dag. Progress. Always. If you don't do progress, I don't know what you're doing, man. Faktiskt. Väldigt viktigt. Har ni en hobby, tycker ni någonting kul, bara se till att göra det. Det behöver inte alltid bli perfekt. Det behöver inte alltid bli wow. För ni kommer alltid lära er någonting nytt på varje gång ni tar upp det där ni tycker om att göra. It's an easy game, bro.